900 från Saab, den representerade något verkligt nytt. Det här sätet går att justera ovanligt långt, både framåt och bakåt. Och det är ju bra både för en lång och för en kort förare. Sen tycker jag instrumenteringen är väldigt bra gjord. Lättöverskådlig. Samma sak med reglageplaceringen, helt perfekt. Och sen är det ju förstås det här med tändningslåset i golvet. Ja, det är ju Saab. Ja, precis. Det är Saab. Vinterväg och grusväg kan vara nästan lika hala. Och när det går så här bra på grus, ja då är den fin att köra också i halka. Naturligtvis när det handlar om Saab så ska det vara en turbo. Och effekten här den är 150 hästar eller 136 kilowatt. Och så kommer V6an, något som Saab skulle ha behövt för länge sedan. Nej, det håller jag med om, inte minst för USA-marknaden. 170 hästar, 125 kilowatt får man ur den här V6an som är på 2,5 liter cylindervolym. Och tekniken i nya 900, ja för den blir det 4 rattar. Räknar vi ihop så kommer vi till 20 rattar. Det är det högsta betyg någon bil hittills har fått i Trafikmagasinets tester. Blir det här den folkbil som Saab så väl behöver för att överleva? Ja, våra 20 rattar indikerar ju att det är en väldigt bra bil, ingen tvekan om den saken.